Hallå allihopa och välkomna tillbaka till Let's Play Zelda 2. Och ja, vi ska faktiskt ta oss nu till sista templet i hela spelet. Great Palace, eller det stora palatset. Hur man nu vill säga det. Jag har levlat färdigt och allting, så nu är jag maxlevlad. Nu är jag på level 8 i allting. Attack, magi och liv. Så för att ta oss till sista templet så går man den här vägen och så åker vi över sjön och sen så ska vi neråt här. Här står jag och grindade nästan 2 timmar kanske. Det var ett väldigt bra sätt och jag skulle vilja tacka Colorado Hugge för det tipset faktiskt, att stå och grinda där. För när jag klarade det här spelet första gången så stod jag lite längre bort. Vi kommer att komma förbi det stället. Men då stod jag och grindade på massa sån här orangea dinosaurier typ, som ger 150 XP. Och ja, de ger mer, de här alltså. Ja, de ger mer XP. Men de är mycket mer svårare att döda. Än att istället döda Tech Tights. Som är mycket lättare. Och du får 150 XP per skärm. Och ibland, i vissa fall, kan du även få chans till en 200 XP P-påse. Som är väldigt bra att ha faktiskt. Så att det är tips verkligen. Att stå och grinda där istället för liksom på de här dinosaurierna som jag gjorde. Och där tror jag det var 2 sådana som man fick typ 300 XP per skärm då när jag gjorde det förra gången. Men det är som sagt, det är mycket jobbigare att döda dem. Så för att komma dit så ska vi rakt igenom gravgården här. Och det här, gravgården är faktiskt ett väldigt läskigt ställe att gå igenom. Så att jag hoppas att det här kommer att gå smärtfritt. Vilket det säkert inte kommer göra. Men vi kommer göra ett starkt försök. Så det finns en risk att det här avsnittet kanske blir kort. Jag vet inte. Men hit kan man gå i alla fall och ta upp den här. För att vi kan fylla på vårt liv helt enkelt. Så nu ska vi gå här igenom. Det är ingen riktig labyrint är det inte, men tro mig, det känns nästan som en labyrint. Nej, kanske inte riktigt, men det är bara det att det är ett väldigt jobbigt ställe att gå igenom faktiskt. Så att men det som är bra är att kommer vi fram till templet så sparas, inte sparas, men alltså dör du så får du börja därifrån sen. Så det är ett tips verkligen. Så här är det bästa att använda jump-attacken. För att liksom säkra hoppen lite. Och det var väldigt nära att jag ramlade ner där faktiskt. Så jag vet inte exakt hur många sådana. Ögonen är lite jobbiga faktiskt. För de kan putta ner en i lavan. Och det är lite tråkigt om de skulle göra det. Liksom förlorar man ju ett liv där. Så vi fortsätter gå. Jag håller tummarna verkligen på att detta ska gå vägen. Så att sådana här rum är någonting vi kommer att bli vana vid att se här innan vi kommer till själva templet. Och det bästa är om vi står här och dödar de här först innan. Oj, väldigt pinsamt. Hallå. Skulle gärna vilja bli av med de här. Så, det var en. Jag tror det är en till, va? Ja, det är det. Jag vet inte om vi ska vänta på att han kom hit. Jag vågar inte utfalla att han puttar ner mig. Så, jag tror det är 3 stycken sådana på varje sånt ställe. Sen har vi en sån här också. De är också väldigt jobbiga, men inte lika jobb. Ja, jag tar tillbaka allt det där. Ja, de är jobbiga också. Fast kanske inte på den samma längd riktigt som
de andra blåa. Det bästa är kanske att göra så här. När han åker så hoppar jag över bara. Och det var någonting som jag gjorde lite misstag där kanske. Så nu har vi förlorat ett liv. Vi hoppas att det här ska gå vägen ändå. Inga blåa ögon. Då hoppar vi över. Och fortsätter uppåt. Ni ser templet där uppe till vänster. Det är dit vi ska alltså. Okej. Okay. Aj, aj, aj. Och XP är ju faktiskt inte så jätteviktigt just nu för våran del ändå. Så att det gör ingenting om de tar XP. Det är livet som vi mer måste bry oss om. Fortsätter vi. Kan lika gärna ta life bara för att... Oh, just det. De här kan vi ju inte döda riktigt. Utan... Okej. Okay. Jag tror att det är att man måste ha fire... Eller någonting. Nej, jag tror att man kan döda dem. Det är bara att vi måste... Man måste ta... jag vet inte vad det heter nu. Vad tänkte jag säga ens överhuvudtaget? Ska jag ta jump bara för att... Jag tror det alltså. Okej, okay, hoppa förbi. Okej, okay, vi klarar det. Vi tar jump här igen. Det är det bästa liksom istället för att liksom... Ja. För att vi ska liksom... Riskera någonting liksom. Så, två sådana. Kan vi ta den? Ja, det kunde vi. Ska jag ta life? Ta life. Bara för att... Kommer en till sån nu då. Där borta har vi en. Om man kommer hit, då tar vi honom. Inte... Okej, nu då. Nu då. Så. Nu kan vi hoppa över. Och hoppa över. Och så här gör vi exakt likadant. Vi väntar tills han har kommit en bit. Och hoppa. Och sen så kommer den till sån här. Då bara gör vi likadant. Slå lite upp och ner, slå lite upp och ner. Bara för att... Ja. Så. Här är typ där rädd att kontrollen inte skulle funka eller någonting. Men där så har vi templet. Vi ska bara se hur långt har vi spelat in. Vi har typ inte spelat in så långt. Eller ja. Kanske det blir hyfsat långt samtidigt när vi väl... Vi lyckades döda honom i alla fall. Det var ju bra. Och här har vi det. Så att egentligen är det inte så jättesvårt så som kanske många säger att det egentligen är. Ska vi se. Jag funderar faktiskt på att gå och dö faktiskt för att... få alla mina liv tillbaka och allting. För nu så kommer vi att komma här varenda gång vi dör. Så att det är ju ganska nice. Så att vi har bara ett avsnitt kvar faktiskt. Som jag kommer att spela in nu på direkten faktiskt. För man sparar inte dock här. För stänger jag av konsolen så kommer jag att få börja om. Där vid första templet igen. Så jag kommer att dö här. Och ja. Så kommer liksom det bli. Det blir ett avsnitt till av den här Let's Playen. Så att det blir, vad blir det, 13 avsnitt den här Let's Playen. Och allting skadar verkligen ganska mycket i det här templet också. Så att vi behöver nog ett helt avsnitt på oss i det här templet faktiskt. Men i alla fall så tack så mycket för att ni har kollat det här avsnittet. Vi syns i nästa avsnitt. Ha det bra, hej då.